kanske filmar och sånt. Nej, nej, det är nog inte önskvärt. Jag tror inte vi ska fara. Jag vet vart vi ska fara. Vart ska vi fara? Nej, inte. Vad det här? Ja, men. No, I see you late it, so. Thin air. We love you. They don't have these ugly houses, they've just got ugly dudes. Bruh.